stöd och egen blå. Ett inspel och det blev väl nästan farligt. Filip Sandberg håller i pucken. Sandberg spelar back som är Podas. Podas prövar. Och Podas! Jonathan i förnamn gör 1-0 Skellefteå efter 3-17. Mm. Oops. Nästa attack från bortalaget. Lindholm spelar smart i mitten för Petter Granberg som skjuter i ribban. Det offensiva försvarsspelet, där var det ett dåligt byte och det tog jättelång tid innan man fick in tre av spelarna, vilket gör att man hamnar i egen zon och sen sorterar man in. Oskar Möller får klubban på den där pucken. Podas svänger ner den där för styrning och den smiter strax utanför. Där är det hugg, där är Jonsson och Högberg har fångat pucken. Det är klart, det har varit en jättefin första period där. Riktigt, riktigt bra, men det är ändå ett ganska enkelt spel. Man har gott om tid på sig allting. Man är, vad ska jag säga, först på allting. Man skymmer på ett bra sätt. Man får ta emot puckarna i lugn. Tydliga i sitt styrspel. Jobba hårdare med klubben. Här kommer Per Lindholm och så spelar han över för Joakim Lindström. Lindström håller i, Lindström håller i och så skjuter han där. Och Högberg klarar Lindholm på returen och Högberg håller den också. Här är Lindholm. För Arvid Lundberg lägger in den där för styrning. In i tryck i den här passningen. Tjuff! Man tycker att den är vågad men den vinner en hel del. Tar den på ja, någonting, någon skisko, någonting. Kanske är Lindström för. Sandberg mellan cirklarna. Möller tar position på vänster sidan. Här är hugg och Möller! Och Skellefteå gör 2-0. Oskar Möller nätar i numerärt överläge. Den andra matchen idag är 2-0 för Västerbotten. Gjort. Jag gillar henne smart att spela. Kolla hugg, kolla hugg, kolla hugg, kolla hugg, kolla hugg! Och returen går inte i mål! Okej, okay, här är vi trötta spelare. Russell inte back, spelar back. Hullström trött, spelar 1,50. Och det är under ribban, säger man så, Johan, eller? Underliggare. Och är väldigt nära att ja, den är ju nära för. Det är väl ändå Marcus Jungs. Det blev nog halvskott, ändå var den farligaste. Här är bättre för Hullström! Oj då, oj då! 1-2 Linus Hullström! Ta några steg till här i tredje perioden. Här kommer hugg. Har med sig Möller, har med sig Jonsson. Och Jonathan Jonsson gör 3-1. Publiken här inne jublar fortfarande, Niklas. Nu är de alldeles tysta för Skellefteå gör 3-1 med 34 sekunder kvar av perioden. Oj. Som jag hade en otroligt bra säsong den förra. Podas lägger in den och Linus Lindström gör ytterligare ett mål. Ja, men ridå går ner! Ja, det gör det. Det är slut! Vad händer med Linköping? Ja, nej, det här det är svagt. Det är svagt. Då ska man veta att Marcus Hög... Det var ju tag sedan Strandberg gjorde en hel säsong, alltså 52 matcher. Ja. Här kommer Bystedt, den unge talangen. Vad kan han hitta på? Det var inget dumt det där. Det är reducerat i Linköping. Till Bystedt. Och igen, 2-4. Frågan är bara varför man går in och man ser ut så från början. Det är det som är jättemärkligt med säsongens... Jonsson! Ja. Jonsson! Jonathan Jonsson igen! 5-2 efter mål i numerärt överläge. Nu går fler hem. Nu kommer Lindholm. Lindholm igen. Joakim Lindström framför buren. Och pucken är i mål. Och Lindström är på poängrekord! Kille! Ingen har gjort mer poäng i Skellefteå än Joakim Lindström. Det är ett faktum efter 11-13 av den tredje perioden i Saab Arena. Ja, det är ett stort, stort, stort grattis, Joakim Lindström. Otroligt. Som hittar motivationen och kör en säsong till. Signalen ljuder där för tre spelade perioder. Och det är en hel del burop mot hemmafansen.